igen och hjärtligt välkomna till Alfabeta Gammaskolan på webben. Lita som vanligt fler lektioner på vår hemsida www.matematikabg.se. Den här filmen heter 2.2 bråkform och blandad form. Och vi ska börja med att titta på från hela till delar. Här till vänster så ser du en pizza och den är indelad i 4 stycken fjärdedelar. Det innebär ju alltså att en hel pizza är lika med 4 fjärdedelar. Har du istället 2 stycken pizzor, det vill säga 2 hela, och delar in det i fjärdedelar så har du 8 stycken fjärdedelar. Så här kan du fortsätta. Om du har 3 hela pizzor så innebär det alltså att du har 4 gånger 3 som är 12 stycken fjärdedelar. Har du 4 stycken pizzor så har du 4 gånger 4, det vill säga 16 fjärdedelar, och så vidare. Nu ska vi titta på bråkform och blandad form. Och vi börjar med att titta på figurerna som är till vänster. Johan och 2 kompisar beställde 2 stycken pizzor och så bad de att få dem indelade i fjärdedelar. När Johan och hans kompisar hade ätit 1 fjärdedel var, det vill säga 3 stycken fjärdedelar sammanlagt, så fanns det 5 fjärdedelar kvar. Och de ser du här. Och det skrivs så här i bråkform. Men 4 stycken fjärdedelar, det vill säga de där, är ju lika mycket som en hel pizza. Så istället för att skriva 5 fjärdedelar i bråkform så kan man skriva en hel och en fjärdedel. Och när man skriver på det här sättet så säger man att man har skrivit talet i blandad form. Nu tittar vi istället på pizzorna till höger i bild. Och där ser du att vi har en hel pizza och 3 åttondels pizza. Vilket i blandad form skrivs en hel och 3 åttondelar. Men man kan också skriva det här i åttondelar. Och det gör man genom att växla den hela pizzan till 8 stycken åttondelar. Och sen adderar man de där 3 åttondelarna. Sammanlagt kommer man då ha 8 plus 3, det vill säga 11 åttondelar. En hel och 3 åttondelar kan också skrivas som 11 åttondelar i bråkform. Man kan tänka så här, en hel och 3 åttondelar. Den hela växlar vi till 8 stycken åttondelar och sen hade vi ju 3 stycken åttondelar till. Och sammanlagt är det här 11 åttondelar. Då vi kommer till det första exemplet och här ska vi skriva talen i bråkform. Vi börjar med A, en hel och en femtedel. Den hela kan vi växla till 5 stycken femtedelar. Och sen hade vi en femtedel till. Vilket alltså är lika med 6 femtedelar. I B så hade vi 2 hela och 2 tredjedelar. En hel är ju 3 stycken tredjedelar. Det innebär att 2 hela måste vara 6 stycken tredjedelar. Så det här är alltså 6 stycken tredjedelar plus de där 2 tredjedelarna som vi redan hade. Vilket sammanlagt är 8 tredjedelar. Och då har vi ett svar. A var lika med 6 femtedelar och B var lika med 8 tredjedelar. Jaha, i det här exemplet så ska vi skriva talen i blandad form och vi börjar med A som är 7 femtedelar. Och då vet vi att 5 stycken femtedelar är ju lika med en hel. Och om vi tar då 5 utav de där 7, då har vi 2 stycken femtedelar kvar. 5 utav femtedelarna växlar vi in till en hel. Och sen har vi 2 femtedelar kvar. Så att 7 femtedelar i bråkform skrivs alltså en hel och 2 femtedelar i blandad form. Tar vi på uppgift B. Där har vi istället 7 stycken tredjedelar. Och det går åt 3 stycken tredjedelar för att göra en hel. 6 stycken tredjedelar är alltså då lika med 2 hela. Så då tar vi 6 stycken tredjedelar och då har vi en kvar.
6 tredjedelar är lika med 2 hela. Och sen har vi en tredjedel kvar. Så 7 tredjedelar är alltså lika med 2 hela och en tredjedel. Då kan vi skriva ett svar. A. En hel och 2 femtedelar. B. 2 hela och en tredjedel. Då har vi kommit till sista exempelrutan och här ska vi göra lite beräkningar med bråk. Vi börjar med A. 3 åttondelar plus 6 åttondelar. 3 plus 6 är lika med 9, så det är alltså lika med 9 åttondelar. Och då har vi ju fler än vad vi behöver för att bygga en hel. Det går ju åt 8 åttondelar för att bygga en hel och vi har ju 9. Och sen tar vi de där 8 åttondelarna och bygger en hel. Och då får vi en åttondel kvar. Och sen var det B, en hel och en femtedel minus 2 femtedelar. Då gör vi så att vi växlar in den hela till femtedelar. Det blir 5 stycken femtedelar plus den femtedelen vi redan hade. Då är vi uppe i 6 stycken femtedelar. Sen subtraherar vi de 2 femtedelar som vi skulle subtrahera. Vilket är lika med 4 stycken femtedelar. Då har vi kommit till C. 2 hela och en sjundedel minus en hel och 5 sjundedelar. Då gör vi som i B. Vi växlar in de hela fast i det här fallet då till sjundedelar. En hel är 7 sjundedelar. 2 hela måste alltså vara 14 sjundedelar plus den där sjundedelen. Som är lika med 15 sjundedelar. Sen ska vi subtrahera. En hel är ju 7 stycken sjundedelar plus de där 5 sjundedelarna, vilket är lika med 12 sjundedelar. Så det här är alltså lika med 3 sjundedelar. Och då kan vi skriva ett svar. A. En hel och en åttondel. B. 4 femtedelar. Och C. 3 sjundedelar. Och det var allt för den här gången, men kika gärna in på vår hemsida www.matematikabg.se. Där finns det filmer till alla avsnitt i alfa, beta och gamma. Okej, tack så mycket. Hej då!